Tjena, tjena. Tjena. Välkomna. Här har vi första delen där tränarna hänger av sina kläder. Tar på sig sina träningskläder som sällan är svettiga. Men tjena, grabbar. Tjena, Sven. Tjena, Finne. Ja, det är en Finne till. Men ja, här byter vi om då, spelarna. Vem är den bästa Finne? Ja, du är den bästa Finne. Ja. Förlåt, Inni. Ja, vi ses. Jag har köket här till höger. Lite tv där vi kan titta lite. Ja. Det är egentligen den enda zonen som är lite hockeyfri. Men det blir lite nyheter och ja, det blir ju hockey ändå såklart. Men det är lite highlights så, från NHL kanske. Här har vi från vår klubbdirektör, vårt bibliotek. Han vill gärna att vi ska läsa böcker. Så att, är det någon som läser då eller? Ja, det är inte jättemånga, det är lite dammigt. Omklädningsrummet då. Här sitter jag då. Långt bort från Joel. Extra städat idag. Ja, just idag är det det. Vi har Anders som sköter musiken, det gör han inte jättebra. Vad kör han för något då? Nej, det är alldeles för... Det är för lite slager. Det är för mycket house och sånt där. Vilka håller igång mest här inne annars då, förutom ja, men Borgman är högljudd. Folin är högljudd. Men sen så är det ju faktiskt ganska roligt, för jag tycker att egentligen så är det Joel som har det stökigast på sin plats. Nu har han det ändå okej, skulle jag säga. Men det är liksom grejer överallt hela tiden. Och med hyllan här bakom, det är ju liksom så här... Ja, vad fan är det då liksom? Ha? Allvarligt. En puck. Ja, det tror jag. Slog han inte något rekord då? Ja, spelar man så länge så slår man ju alla rekord sen. Katt. Den har hängt här ett tag, men det var lite så här när Joel inte är nöjd med något beslut. Och då behöver det inte vara hockeybeslut, utan det kan vara allt möjligt här som vi ska göra kanske utanför hockeyn. Och då är det autografskrivningar eller om det är vissa uppdrag vi behöver göra. Och han är inte riktigt nöjd, så brukar han se ut så här. Men jag tror han känner igen sig i det, för det är därför han låter den vara kvar. Det här är från våra sociala medier. Vill att vi ska ta lite roliga kort. Om det var Borgman som tog kort senast. Nej, grej, här är de tror jag. Och det ska vara spontana kort då, från ja, när vi bara går runt och folk inte riktigt ska vara med. Ja, där är ju... ja. Det är mycket på honom själv. Ja, här har vi Louis. Han skulle behöva lite sol. Ja, Joel också. Nesset har en kopp kaffe. Ja, du ser ju. Kvaliteten, ja, där är jag igen. Så att, ja. Är du en linslus? Nej, jag är ju inte det. Borman är. Så. Här borta då har vi klubbor. Ut mot träningsrinken, rakt fram. Sen sitter ju tränarna här då. Bestämmer hur vi ska spela imorgon. Vad helvete vill du? Nej, vi ska bara säga hej. Ja, ni ser ju. Vi går vidare va? Ja. Övre Hills. Ja, nej, att du såg den. Var kommer det ifrån då? Övre Hills? Ja, nej, det är egentligen det är ett skämt såklart. Men det är... Jag har haft mormor, jag har haft farmor och jag har haft Tyras pojk, så att det har stått massa olika... Men då försöker du prata undan. Ja, jag vet. Det där skämtet. Ja, det är ingen som ska veta det. Borgman här, han har ju också lite så här... Jag har inte fått förklarat varför, men han har ju också... Ja, det är ju något... Lus. Ja, får jag kolla med han imorgon. Ingen förklaring till det. Ja, men han är ganska noga med klubborna. Jakob Nilsson, vi sprang på här. Han har ju innebandyklubba. Jag tror jag aldrig sett en kille med så korta klubbor. Jag tror att det här är hans också. Verkar så. Så. Här inne har vi dusch, toaletter, bastu. Vi har kallbad och bubbelbad. Det är väldigt, väldigt få som använder bubbelpoolen faktiskt. Det är mer som använder kallbadet här längst ut. Vilka kör kallbadet då? Ja, men det är många... Finnarna kör mycket kallbad. Ryan kör en del kallbad.
Sen är det titt som tätt. Borman tror jag kan köra en del. Vissa kör varje dag, vissa kör någon gång i veckan bara. Men finnarna älskar ju bastun också. De är där varje dag också. Vad mer då? Jo, men vi har lite bötesregler. Får inte trampa på loggan. Det ska vara rent och schysst på sin plats. Det är Håkan som bestämmer om det är det. Sen tvätten ska ligga i tvättkorgen och ja, egentligen inga konstiga grejer. Det är väl mer avslagen klubba, det är dyrt. Ja, man får inte fjaska för Rönnberg heller. Nej, den punkten behövde sättas dit för några år sedan. För att? Ja. Varför behövde stansa? Ja, det var några spelare som behövde ta ett steg tillbaka där. Men det är väldigt roligt också att sätta dit lagkamraterna på det sättet. Jag har väl lite belöningar kan man säga. Så att vi, efter vissa antal matcher och vi, beroende på hur många poäng vi har tagit in under den perioden, får vi x antal försök på att träffa den här tavlan. Och beroende på var vi sätter de här pilarna så blir det antingen en ledig dag, är det ledarfika. Ja, det är pokerkväll hos Joel eller ja. Eller barbecue hos dig. Ja, eller? Lasers barbecue. Det hade vi än i somras. Så att, jag har klarat mig undan från den än så länge. Kanske kommer sen, hoppas det. Och det allra finaste priset är att få med Ekbom på julfesten. Ja, men det brukar bli succé. Varför det? Nej. Nej, men det är en grym lagkamrat som inte är kvar då. Så att det blir oftast väldigt bra stämning när han är med. Det är den vi går efter varje gång. Och Roger Frida är välkommet också. Eller? Ja, undrar om vi inte redan har tagit den. Det där repet då? Det är väl mer så när Roger tycker liksom hur kan träningen ha varit idag? Okay. Och så tycker han, så säger vi att ja, men den har varit här uppe. Och så när vi säger att ja, den är här uppe, då börjar han dra ner den. Så att, ja. Vi möts oftast här någonstans. Ja. Så att, det var någon gång han har varit grinig, då har den varit här nere. Fin symbolik med Götaplatsen-skylten där också. Ja, men det är ju stora målet såklart. Det är dit vi ska. Det är dit vi vill fira med fans och uppleva det ännu en gång. Så dit kommer vi gärna igen. Men vi, jag vet inte, vi går väl vidare. Tjena Isak. Materialarnas del. Där Håkan och Andy håller hus. Det här är också bästa stället att ta morgonkaffet. Här det är lugn och ro och det är liksom, snackas inte så mycket hockey här Håkan. Eller snackas mycket... Vad snackar ni här då? Ja. Egentligen bara skit. Det blir ju att man springer in här några gånger per dag. Mest för att köta. Vem är jobbigast då? Och springer här mest? Nej, jag vet inte vem du pratar med nu, men... Ja, men här har ni min klubba som jag har nu. På tal om namn på klubbar. Varför kör du Åby då? Ja, men jag... Du får fråga han som bestämmer. Han är från Åby. Jag är från Åby. Så... Så vi har haft Tyras pojk, jag har redan förklarat det, farmor, mormor och Övre Hills. De ville gärna veta varför, men det är... Jag förstår, ja. Det är en del av Lasers barbecue. Okej. Så då körde vi en golfrunda, en liten tävling. Vinnaren fick den, jag tror det var Patrik Karlsson i år som... Var det inte det? Jo, jag tror han fick den. Ja, han vann den. Eller ja, inte fick då, utan vann den. Helt otroligt. Och så blev det lite barbecue efter det. Här har vi tvättstuga. Den går väl dygnet runt skulle jag tippa på. Här är gamla läkarrummet, men här är Martin just nu. Han står väl och förbereder lite för imorgon, tänker jag mig. Det är han som knäcker oss så att vi ser raka ut och kan åka skridskor i alla fall. Här inne hade vi en pool förr. Med löparband i. Det användes inte så ofta. Så nu blir Martins nya rum här. Och behandlingsrum med Stina. Det kommer bli riktigt bra när det är klart. Sen går vi vidare till egentligen där vi hänger mest. Gymmet.
Här finns ju egentligen allt. Jag har lite cyklar, löparband. Vem är bäst i gymmet då? Om man får välja en så är väl Friberg är väl där. Eller starkast, snabbast så här. Om det är någon som har hela paketet så är det väl han då. Skyltarna, det är ju en perra. Och det är ju det är liksom meningar som han har sagt genom alla år faktiskt. Det gör ont att vara dålig. Om du skulle misslyckas någon gång, ja, det är den du får höra liksom. Så att, otroligt roligt. Han lägger gärna in de kommentarerna också när man liksom minst vill höra det, såklart. Det är fint med de här NHL-tröjorna och bilderna också från ja, men det blir ju de som har varit över. Få en liten extra känsla på vilka killar det är som har varit här genom åren. Siffrorna här, vad betyder de? Vi väger alltid in oss en gång under veckan och kan vara bra att kolla lite på hur mycket man väger så man får i sig tillräckligt med mat och vätska. Man håller sin vikt under hela säsongen. Man får inte pendla för mycket. Dagen du vaknar upp och är helt smärtfri. Ja, då är du död. Det är Perras motto. Det är så vi har det här och det var väl egentligen allt jag hade att visa er. Så vi går in i omklädningsrummet igen helt enkelt. Ha det bra. Tack så mycket. Ja. Ja, tack.